Nu! Här är veckans main! Hej Robin! Blir du någonsin starstruck av alla kändisar du träffar? Med väl hälsning, Dr. Laban. Känner du Dr. Laban? Alltså faktiskt blir inte det. Det är kul att träffa folk som man beundrar. Men jag tycker att jag lyckas bete mig ganska coolt. Johan. Hallå. Du, det står en sån här autografjägare här ute. Ska jag kasta iväg honom eller? Nej, skicka in honom. Är du säker? Ja. Han är lite konstig alltså. Men det är bara en kille. En kille. Jo, men ta in honom. Okej, om du vill. Du, ja, som bestämmer. Hallå, hallå Johan, glans. Hallå, får man störa en liten sekund? En liten kråka här i samlingen skulle uppskattas. Absolut. Du är ju så rolig. Jag ser ju att det är du. Johan Glans, bara en liten kråka. Ja. Du är ju så himla rolig. Har du penna? Vill du ha en autograf? Det är klart, men du behöver inte hålla på. Jag skulle uppskatta det. Jaha, vad heter farbror? Jag heter Robban. Robban där. Stavas B-I där, va? B-I. Stavas som Robin. Uttalas Robin. Robban är så, skulle jag bli väldigt glad. Alltså, du är så rolig. Så. Johan, ska jag kasta ut honom? Du är så rolig, Johan. Kan man få en liten bara? Så är jag väldigt, väldigt glad, Johan. Nej, det går bra. Jag tycker du är så rolig i parlamentet. Okay. Och tack ska du ha.